Har ni funderat på varför vi har valt i 2 olika parlament? Under supervalåret 2014 röstade vi fram representanter till både riksdagen och EU-parlamentet. Om det här och mycket mer i dagens avsnitt av Scope som handlar om just EU-parlamentet och i vanlig ordning med mig, Filip Trobeck. EU-parlamentet är EUs enda institution där ledamöterna väljs direkt av folket i egenskap av EU-politiker eller så kallade EU-parlamentariker. EU-parlamentet eller Europaparlamentet som man också kan säga har sitt säte i både Bryssel i Belgien och i Strasbourg i Frankrike. En viktig sak att komma ihåg det är att det är EU-parlamentet som väljer EU-kommissionens ordförande, precis som vi talade om i vårt avsnitt om EU-kommissionen. Detta innebär också att det är EU-parlamentet som via en misstroendeförklaring kan avsätta EU-kommissionen. Val till Europaparlamentet är som sagt var 5:e år och eftersom det senaste valet var 2014 så innebär det att 2019 hålls nästa Europaval. EU-parlamentet är ett av EUs 2 lagstiftande organ. Och förutom att vara lagstiftare kan även EU-parlamentet uppmana kommissionen att initiera ny lagstiftning. För det var precis som vi sa i ett annat avsnitt här på Scope om just kommissionen, att det är kommissionen som initierar lagstiftning som sedan Europaparlamentet och ministerrådet antar. Hur ser då fördelningen ut per medlemsstat bland ledamöterna i Europaparlamentet? Enligt EU-fördraget ska EUs medborgare representeras med så kallad degressiv proportionalitet. Vet ni vad? Ibland så tror jag att EU försöker vinna världsmästerskapet i byråkrati med sina begrepp. Hur som helst, låt oss ta ett exempel på vad degressiv proportionalitet innebär i detta sammanhang. Efter valet 2014 så fördelningen per medlemsstat ut så här. Som vi ser har Tyskland 96 ledamöter i Europaparlamentet. Enligt fördraget kan en medlemsstat ha max 96 platser. Sverige har tilldelat 20 och Malta har endast 6. Detta beror på att Tyskland är EUs mest befolkade land och Malta det minst befolkade. Det är viktigt att komma ihåg att de svenska partierna inte samarbetar på samma sätt i EU-parlamentet som i Sveriges riksdag. Det finns inget rödgrönt block eller något alliansblock i Europa. Istället samarbetar Liberalerna med den grupp som kallas ALDE medan Moderaterna är med i en grupp som kallas EPP. De röstar alltså inte på samma sätt i olika frågor i och med att de företräder olika ideologiska block inom Europaparlamentet. ALDE står exempelvis för en mer federalistisk och överstatlig utveckling av EU. Detta betyder att EU ska få mer makt i medlemsstaterna. EPP är det mer pro-europeiska konservativa blocket medan ECR är det euroskeptiska, det vill säga de vill att EUs inflytande ska minska och på så sätt blir en kontrast till ALDE och EPP. Att ett parti är euroskeptiskt innebär ofta att de anser att EU inte ska få besluta i vissa frågor. Och ska EU besluta så ska det finnas en enhällighet bland alla medlemsstater. Som ni ser är det ett helt annat politiskt spel nere på kontinenten. Exempelvis har vi i EU-parlamentet både pro-europeiska partier som euroskeptiska. EU-parlamentets ledamöter väljs i direkta och allmänna val var 5:e år. Totalt sitter det 751 ledamöter varav Sverige har 20 stycken. EU-parlamentet väljer kommissionens ordförande och EU-parlamentet är en av EUs 2 lagstiftande institutioner. Det här var alltså vårt avsnitt om EU-parlamentet. Se till att kommentera vad du tyckte om avsnittet eller vad du tycker att vi ska tala om framöver. Det här var Scope med mig, Filip Trobeck. Kommissionen tar emot klagomål från allmänheten, uppmärksam på egen hand eventuella fördragsavbrott.
Kommissionen har dock inte möjlighet att utreda och gå vidare med alla potentiella fördragsbrott och måste därför prioritera. Detta kan man tycka vara godtyckligt.